Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på en berättelse på B1-nivå. Berättelsen heter Alex och lagom. Den handlar om en person som just har börjat jobba i Sverige. Lyssna noga, läs texten och följ med i historien. Det var Alex första vecka på ett nytt jobb i Stockholm. Han kom från ett annat land och han var väldigt nyfiken. Han hade hört att svenska arbetsplatser var annorlunda, men han förstod inte riktigt hur de var annorlunda. Han skulle snart få veta. På måndagsmorgonen gick Alex till sitt första möte. Han hade förberett sig i flera dagar. Han hade många idéer om hur de kunde förbättra ett projekt. Han var ung, ny och full av energi. När chefen frågade om någon hade förslag räckte Alex upp handen direkt. Han pratade i nästan 5 minuter om sina idéer. Han använde ord som effektivisera, optimera och förändra. Han var stolt när han satte sig ner igen. Han väntade på reaktionen från kollegorna, men reaktionen kom inte. Rummet var tyst i flera sekunder. Chefen nickade långsamt och sa: intressant. Sedan sa han: vi kan titta på det. Och så gick mötet vidare till nästa punkt. Alex kände sig förvirrad. Hade de gillat hans idéer? Hade de inte gillat dem? Han kunde inte läsa av någon i rummet. Han tänkte: det här är märkligt. Samma dag 9:30 hörde Alex en kollega säga ett ord han kände igen. Fika. Ja, det var dags för fika. Alla reste sig och gick mot ett litet kök. På bordet stod en tallrik med kanelbullar och en kopp kaffe, men det fanns inte så många bullar. Alex såg att varje person tog exakt en bulle. Först tog Anna en bulle. Sedan tog Erik en bulle. Sedan tog Sara en bulle. Alex tittade på tallriken. Det fanns fortfarande några bullar kvar. Han var hungrig, så han tog 3 stycken. Han satte sig ner med sitt fatt och plötsligt märkte han något. Erik tittade snabbt på Alex fatt. Sedan tittade han bort. Sara växlade en blick med Anna. Ingen sa något, men Alex kände att något hade hänt. Han förstod inte vad, men stämningen var annorlunda. Han åt sina bullar under tystnad. På onsdagen satt Alex i lunchrummet med sina nya kollegor. De pratade om vad de hade gjort under helgen. Anna berättade att hon hade varit på en liten utflykt med familjen. Alex frågade: var det trevligt? Anna tänkte efter en stund och svarade: det var helt okej. Alex låg och sa: men var det roligt eller inte roligt? Anna såg lite förvånad ut. Hon tänkte igen och sa: det var lagom roligt. Lagom, tänkte Alex. Vad betyder lagom? En annan kollega, Erik, berättade att han hade sprungit en runda i skogen. Alex frågade hur långt han hade sprungit. Erik sa 8 kilometer. Alex frågade: blir du inte trött av 8 kilometer? Erik ryckte på axlarna och sa: jo, men det är lagom. Där var ordet igen. Lagom. Var det bra? Var det dåligt? Var det helt enkelt mittemellan? Alex förstod inte och ingen verkade kunna förklara. På torsdag eftermiddag tittade Alex på klockan. Den var 4:55. Han arbetade fortfarande på en rapport. Han ville bli klar innan han gick hem. Men när han tittade upp såg han att kontoret nästan var tomt. De flesta hade redan gått. Kvar fanns bara en handfull personer. Ingen hade sagt hej då. Ingen hade kommit med en ursäkt. De hade bara gått. Alex fortsatte att arbeta ett tag till.
Efter en stund kom Erik förbi hans skrivbord. Erik hade redan jackan på sig. Han såg på Alex och låg. Ska du inte gå hem? Frågade han. Alex svarade. Jag måste bli klar med den här rapporten först. Erik såg på honom med ett mjukt leende. Han sa. Det räcker för idag. Det är lagom. Där var det igen. Lagom. Den här gången betyder det att något fick vara nog. Att tillräckligt var tillräckligt. Alex stängde datorn och gick hem. Han tänkte på ordet hela vägen till tunnelbanan. På fredagskvällen gick Alex ut med sina kollegor. De gick till en bar nära kontoret. Alla var glada och pratade om veckan. Alex drack en öl och sedan en till. Några kollegor skrattade högt. Stämningen var varm och avslappnad. Alex tänkte, det här är roligt. Det här är mer än lagom. Men sedan, 9:30, reste sig Erik upp. Han sa, jag måste gå hem nu. Det var trevligt ikväll. Alex blev överraskad. Ska du redan gå? Frågade han. Erik nickade och låg. Sedan reste sig Anna. Och sedan Sara. Inom 10 minuter var alla på väg hem. Alex stod ensam kvar med sin öl. Han tittade på klockan. Den var inte ens 10. Han tänkte, är det här också lagom? Att festen får vara rolig, men inte för rolig. Att man får vara ute, men inte för sent. Han gick hem genom den kalla kvällsluften. Ordet lagom snurrade i huvudet på honom. Han kände att han började förstå, men han kunde fortfarande inte förklara det för någon annan. På lördag morgon gick Alex till mataffären. Han behövde köpa ny tandkräm. Han stod framför hyllan och tittade på olika tuber. En del tuber var stora, andra var små. Och så fanns det en som var mittemellan. Den var varken stor eller liten. Det stod ett ord på den. Det stod lagom. Alex stirrade på tuben i flera sekunder. Plötsligt började han skratta. Han stod där i tandkrämsgången och skrattade. Lagom fanns till och med på en tandkrämstubb. Kanske var hela Sverige byggt på det här ordet. Han köpte tuben och gick hem. När han kom innanför dörren ställde han tuben i badrummet. Han tittade på den en gång till. Nej, han kunde fortfarande inte förklara vad lagom betydde. Men han visste en sak. Han hade levt lagom i en hel vecka. Och det kändes faktiskt ganska bra. Kanske var det just det som var poängen. Bra jobbat idag. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa berättelse.